skjuter vi lite autopilot. FSD-mjukvara. Jag tror jag nämligen har hittat en intressant egenhet. Mjukvaran är ju 2019-2831, va? Vänster när man kommer till en avfart på motorväg. Kör så fort. Jag kör i 110 istället. Så i min teori nu, så när vi kommer fram här, så kommer den att gå och lägga sig lite mer åt vänster. Kommer ju avfarten här, va? Lite mer åt mittlinjen här. Där. Undrar varför, alltså. Där, nu är ju avfarten här, va? Ja, nu bromsar den in. Och så går den och lägger sig i mitten. Den brukar inte bromsa in, gjorde den lite nu. Ja, lite intressant egenhet. Jag tror det är kanske sista eller förra mjukvaran där kom. Jag har full kontroll på det. Jag tittar liksom inte på mobilen. Folk tror det. Jag tittar på vägen. Vilken vi kan ta nästa också här. Vi lägger den perfekt i mitten. Inga problem. 800 meter kvar. Till nästa avfart här. Det ligger fint. Det är jättefint. 400 meter kvar. Ska vi se. Tycker jag att den glider lite mer mot mittlinjen, va? Här kommer avfarten. Och så är han tillbaka. Ja, det är intressant. Om det var något... Jag kan inte riktigt förstå om det kommer från Amerika eller vad det kan vara för något. Ja, spännande.